first, second, third, four, five, six, seven, eight, nine, ten, and 40, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Första. Andra. Första. Andra. Tredje. Fjärde. Fjärde. Femte. Sjätte. Sjunde. Femte. Sjunde. Sjunde. Hunde. Åttonde. Nionde. Tionde. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjunde, sjunde, åttonde, nittonde, tionde. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nittonde, tionde, nionde, tionde. Tofte. Trettonde. Trettonde. Fjortonde. Fjortonde. Tjugonde. Trettonde. Första. Andra. Tredje. Fjärde. Femte. Sjätte. Sjunde. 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 Åttonde. Nittonde. Tionde. Elfte. Tolfte. Trettonde. Fjortonde.
fjortonde, femtonde, femtonde, sextonde, septonde, sjuttonde, sextonde, sjuttonde, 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 åttonde, åttonde, nittonde, tjugonde, tjugonde, tjugoett, första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, åttonde, åttonde, nittonde, tjugonde, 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 is sjunde, sjunde, sjuttonde, fjärde, fjortonde, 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 åttonde, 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 nittonde, nionde, tionde, tjugonde, första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde, åttonde, nionde, tionde, elfte, tolfte, trettonde, fjortonde, femtonde, sextonde, sjuttonde, åttonde, nittonde, tjugonde,